Och byter ämne. Idag så inleddes rättegången i Arbetsdomstolen om den barnmorska som vägrat utföra aborter. Trots att diskrimineringsombudsmannen avslog hennes begäran så har hon ändå gott hopp om att vinna då hon har stöd av den amerikanska pro-life-rörelsen. När Elinor Grimmark blev klar barnmorska var bland det första hon gjorde att anmäla sin arbetsgivare Region Jönköping till diskrimineringsombudsmannen. Hon menade att hon diskriminerats för sin kristna tro då hon nekats anställning på 3 olika kliniker efter att hon sagt att hon varken ville medverka i att göra aborter, sätta in spiraler eller skriva utdragen efterpiller. Men varken DO eller tingsrätten menade att hon diskriminerats och nu är fallet uppe i Arbetsdomstolen. Jag hoppas på att man kan titta på alla de lagar som vi faktiskt egentligen har som styrker samvetsfrihet. Vi har dem redan i Sverige. Jag hoppas att man kan titta på dem nu, vilket man missade i tingsrätten helt enkelt. Hon hoppas på att vinna i Arbetsdomstolen och gör hon inte det kommer man att ta fallet vidare till Europadomstolen. Och hon är inte ensam. Hon har stöd från den amerikanska pro-life-rörelsen. Det finns ju uppgifter om att den amerikanska lobbyorganisationen Alliance Defending Freedom stöder ditt fall ekonomiskt. Vad tänker du om det? Vad ska jag tänka om det? Jag är jättetacksam för alla de som har gått in och stöttat. Jag blev liksom dömd att betala 1 miljon i rättegångskostnader själv.